Jag heter Linus Andersson och jag är lektor i medie- och kommunikationsvetenskap vid Högskolan i Halmstad. I min forskning har jag intresserat mig för bland annat alternativa medier, aktivism och radikalism på nätet, medie- och informationskunnighet och kritiskt tänkande. Var medveten om att det finns desinformation på nätet. Det låter kanske självklart, men ett första steg för att rusta sig för sin medie- och informationskunnighet är att bli varse att det finns grupper och krafter som har ett intresse av att sprida desinformation. Det kan handla om att öka polarisering, skapa osäkerhet eller underminera tilltron till institutioner. Ibland är det viktigare att känna till detta än att lära sig tekniker för att genomskåda falska budskap. Vad vi ser i sociala medier är sådant som ökar trafiken. Till skillnad från hur medier med publicistiskt ansvar agerar fungerar sociala medier så att det innehåll som du exponeras för är sådant som har störst trolighet att öka din aktivitet. I de sociala mediernas affärsmodell är din uppmärksamhet valuta. Och uppmärksamhet har inget att göra med trovärdighet och tillförlitlighet. Sociala medier gynnar känslomässigt innehåll. Vi vet att det innehåll som väcker ett känslomässigt engagemang har större chans att väcka uppmärksamhet och skapa reaktioner, vilket leder till mer aktivitet, mer uppmärksamhet och mer trafik. Mest effektivt i detta avseende är nyheter som gör oss upprörda. När vi är upprörda eller känslomässigt engagerade är vi dessutom mindre benägna att ställa kritiska frågor och bedöma trovärdighet och tillförlitlighet på informationen. Desinformation och missinformation. Att dela är att publicera. Man brukar skilja mellan desinformation och missinformation på så sätt att desinformation är sådant som handlar om avsiktlig spridning av oriktiga uppgifter i syfte att skada eller påverka, medan missinformation är oavsiktlig spridning av oriktiga uppgifter, till exempel genom rykten. Här har vi alla ett ansvar att inte bidra till spridningen av missinformation. Tänk på att när du delar vidare något i sociala medier agerar du också som en publicist. Komplexa problem har sällan enkla svar. En stor utmaning för riskkommunikation och vetenskapskommunikation är att komplexa problembilder måste presenteras på ett kortfattat och begripligt sätt. Dessutom, i ett läge där hela tiden tillkommer ny kunskap som ändrar förutsättningarna kan det framstå som att expertisen velar. Ena dagen säger de si, andra dagen säger de så. Detta är inget konstigt. Tänk på att vi har ett individuellt ansvar för att inte bidra till spridning av desinformation.